Frans Jeppson Wall har haft stora framgångar i Melodifestivalen och Eurovision Song Contest. Men nu väljer 17-åringen att prioritera skolan framför karriären. Ett löfte som han gett till sig själv. Under våren har Frans kämpat hårt med att balansera skola och jobb. Och Efter att ha hamnat på en femte plats i Eurovision återgick han till att fokusera helt på plugget. Nu har sångaren två år kvar av gymnasiet och målet är att kunna ta studenten tillsammans med sina klasskamrater. Men han ser inte studierna som ett hinder för musikkarriären. Vid midsommar släpps en ny singel och efter det väntar en stor sommarturné.